Välkomna tillbaka. Nu har jag en av våra största musikalartister, Karl Dayal, här. Och han är aktuell med en fartfylld föreställning om asagudarnas öden och efter och äventyr. Jag säga. Mm. Välkommen hit. Tack, Malou. För att, det här är ju en skatt och ösa ur, kan jag tänka mig. Ja, vilken spännande värld. Men, alltså, jag hade ju... Motsägelsefullt, tänker man. Ofta har man ju den här Game of Thrones-filtret ja. och tror att det, visst, det är mycket blod och det är mycket liksom, stridigheter mellan alla de här storheterna, framför allt gudarna här. Men, men de är ganska krassa liksom, och inte så reflekterande. Och jag var liksom så här... Ja, men hur gör man en, en berättelse som man kan föra upp på scen? Men, ja. Du är Oden. Jag är Oden. Kan, man, kan, du vara lite folkbildande här? kan du berätta något om Oden? Vem ja, ja men alltså jag har ju, lite allmänt har man ju vetat om vem Oden är. Han är ofta sett som den, den största mm. guden. men Han är ju liksom inte ofelbar. Oftast när man pratar om religion och gudar så är de ofelbara. Men de här gudarna är inte kloka. Nej, <laughs> Och sen, då, vilket är häftigt, är att, att de är ganska mänskliga. Mm. Först tänker man att det, vi berättar om gudar och, och, men nu har jag insett att vi berättar egentligen om oss själva. Och Det är kanske så det var nedtecknat egentligen. Ja. Fast ju, Mycket möjligt. Man har ju givit om de här personligheterna. Ja. Du, det är ju väldigt annorlunda som ni spelar nu. <laughs> du sa till mig att ni har repat med visir. Ja och eh, hållit avstånd. Ja, det har ju försvårat repetitionsarbetet, såklart. Dels ovissheten om vi överhuvudtaget ska få spela. Eh, för att Skulle någon bli sjuk så ja, då får vi lägga ner hela produktionen. Och vi har repat i två månader, nästan isolerade som, som grupp. Mm. Och Det har inte bara påverkat oss, utan det har ju påverkat våra respektive också. Ja, ni får att, inte träffa några människor. Nej. Så jag har repat, i, som du nämnde, i Visir, bland annat. Vi har haft strikta regler om vilka vi får träffa på teatern. Så vi har haft våra... Egna rum, där bara vi får vistas, och egna ingångar. och åkte taxi för att slippa åka kommunalt och så vidare. Så att, och hur har det påverkat dig? Ja, först tyckte man att det var jobbigt, såklart. Men jag tror det påverkade oss som, som ensemble, i alla fall att vi blev nästan ännu närmare. Mm. Och jag tror att det har påverkat produktionen också. Den, den man blev blir väldigt rädd om speciell. varandra. Man blir rädd om varandra, men också spelet blir tätare. Mm. Så det, var det är väldigt... en paradox, för ni kan inte vara för nära och så blir det ändå tätt. Ja, ja. Nu är det ju så att Som så många andra måste man vara kreativ. och Det ja. kommer att bli på nätet. som man kan se. – Ja, på Riksteaterns hemsida. Mm. Ni nämnde inte jag någon adress där. Jo, det kan du göra. På .se.play. <laughs> <laughs> ja, ja, och där, där ligger det... Eh, Eh, om, in, in, inom några veckor, kan man säga. Inom det. några veckor. Vi håller på att klippa den. Vi, säger mm. jag. Men ja. det klipps och, och produceras just nu. Mm. Mm. Ni når ju förhoppningsvis många fler, ja. om ni har tur. Det är ganska många som hittar dit, men alla som saknar teater mm. och, och event och det är ju många av dem som gör det numera, har ju en möjlighet att titta på Riksteatern i jättemånga produktioner mm. ute där och det är gratis också. Just precis, vad härligt. Du sitter med en bok i knät. Det här är en del av ditt ska man säga, nya liv. Ja, det är det verkligen. Ja, det är ett, för ett du blir snart pappa liv. igen. I det... en mogen ålder, får man säga. Ja, i ditt fall. Jag hoppas det är positivt. För att dina, barn är, dina tidigare barn, är, ja, de är hur gamla är de? 25, 23 och 20. Ja. Så de, han får, ett, får fina syskon. Och du vet att det är en han? Ja. ja. Och det där är en, liten, en bok som du ska... Vad har du tänkt? Nej, men alltså, det här är ju en gåva som jag fick av min kollega och, och en av mina bästa vänner, Joakim Bergström. Första boken om mig. Ja. Den är tom nu. Just det. Och, och Jag är så nyfiken och, och vad ska du skriva på den här i den? nya individen. Ja. Nej, men, ja, men det är bilder och minnen och, ja. och, och sånt. Men du vet ju ändå inte vad, vad, Nej, är, vad som är så kommer att bli hända. Och, på, på men det här, här är biten. också en... En kärlek i ditt liv, Josefin, mm. som är mamma. Ja. Oh, och Ni får barn nu alldeles snart. 21 mars. är Det ja. räknat, vi får se. det är jättenära. <laughs> och hennes första barn. Ja. Mm. Men du, Det var inte helt givet att det skulle bli ni. Nej. Ni träffades... Var det på, på ett plan? Eller? Ja, vi träffades nog i ett ganska stort skifte i mitt liv. Min mor hade precis gått bort. och... Jag hade precis separerat några månader tidigare och genomgått en operation och far gått bort bara något år innan det. Så, Hur mådde du då? Jag brukar inte vilja tycka synd om mig, men jag var ganska eländig, faktiskt. Mm. Och var ganska trött på livet. Och jag hade fått jobb... Sen långt tillbaka hade jag bokat en, en träningsresa i Mallorca där jag skulle vara instruktör. Och jag, Vet ni, jag hade försökt boka av det här, men jag skulle åka med Renni och, och, och Han menade att han skulle stötta mig genom det här. och Det blir kul att åka tillsammans. Och han skulle axla om jag inte orkade. Så att Jag åker med i alla fall till slut. sätter mig på planet och bredvid mig sitter Josefin, då, mm. som jag inte känner. Som var på väg, tillsammans. På väg till samma ö? Till samma ö, Mallorca. Mm. Jag visste inte vad hon skulle göra där, och vi pratar inte vid i stort sett hela resan. När vi håller på att landa, ungefär när Fasen gör Seatbelt-skylten, mm. eh, då kommer vi fram. Då börjar vi ställa lite frågor och det visar sig att vi ska tillsammans jobba på samma ställe. För Hon är yogalärare? Yoga mm. och, och, och då När märkte ni att det började hända något? med ja, alltså Faktiskt redan när jag klev på planet, men jag försökte undvika kontakten. så att jag, kände, jag var... liksom inte kände Redo Nej. för det här och mådde inte så bra. Hon hade sorg också. Ja, och mm. det var ju likadant för henne. Och det visade sig att hon inte heller ville åka och hade precis kommit ifrån ett traumatiskt förhållande. Och så, där. Mm. så vi försökte undvika varandra under en hel vecka där nere och det, det gick liksom inte till slut. Så att det, vi började umgås. Så fort vi kom hem så, så tog vi kontakt. Och mm. Sen har vi liksom inte varit två med varandra. i de här två hur länge sedan det här? I två år snart. Ja. Så det blev från den stunden. Ja, vi. och givetvis med pandemin. Så har ja, vi... Då blev det ännu mer så. Ja. Och hon har ju varit isolerad nu under dina repetitionstider. Ja, det kan som man säga. Alla som, ja. och speciellt lite ängslig. Ja. Man ska mm. vänta. Så var, Det är verkligen ett nytt skede i livet. Ja, det är det verkligen. Ja. <laughs> vad, vad, är, vad är det mer som väntar? Jag vet att ni letar ett speciellt boende. Ja, Jag vet inte om jag vågar säga det här, men vi <laughs> skrev på kontrakt igår. Men ja, Ingenting är, är klart, att vi ska göra en besiktning och, och sånt där. men mm. vi letar boende. ja, absolut. Eller har kanske hittat det. Ja, vi har ju bott i, mer eller mindre i skärgården i, i två år. Och, för och, det är där ni har bott och ja. där som ni kommer att bo. Josefin har sin verksamhet där. hon mm. driver Är du en sån som gillar... för Det kan ju bli väldigt isolerat. Mm i tider av vinter och... Jag älskar det! Du älskar det. <laughs> ja. och det Visste du om att du skulle tycka som Jag har haft en längtan länge och, mm. och har ofta sökt mig ut till, till skärgården. Men nu har det ju verkligen blivit så. Vi mm. har så hoppat runt på lite olika öar och känt på hur det är att bo där och under vintertid också, och pendla. Man blir, om man inte var innan, praktisk. Mm. Man måste lösa mycket när man går i skärgården. Ja, man får ju liksom tänka om. Ja. Man bunkrar och man ser till att ha lite andra kunskaper om ja. hur man överlever. Vad har du fått lära dig? Dels när det gäller bunkring, men också hur man tar hand om hus. Hur man... Hur ska man överleva när man är isolerad, helt ja. enkelt. Sen är man kanske lite händigare. Helt man kokar enkelt. soppa på en spik. Ja, mm. det är gott. Det, det, det här med... Alltså du har ju, det är så vi är vana att se dig som musikalartist mm. och med dans och ja. sång och hela den världen som man har sett dig så mycket i. Men du har ju ett annat ben kan man säga ja. också, för du driver ju också träning. Ja, precis. Vi har en anläggning här i Stockholm och mm. en i Nyköping. Kan ni samarbeta? Ja, det kan vi. Alltså, men samma sak där. det gäller ju att vara kreativ hela tiden, och vi har ett bra team. Som, jag tänker du och Josefin. Till exempel. Ja, ja, det kan vi verkligen. Ja. Vi har redan tagit fram ett eget koncept där yoga och crossfit mäter varandra. Mm. För crossfit är din... Ja, min specialitet. Crossfit. Men all träning. Så att jag mm. håller på med friidrott, och tyngdlyftning och, mm. och crossfit. Och mm. allt möjligt. Så att jag älskar rörelse, framför allt. Mm. Och, och yoga är också Dans, rörelse. Då? Ja, men Det är ju min, det är där hjärtat är. Det är, där ditt hjärta är. Ja. Visst. Det finns det inget sånt är så intresserad av vill lära sig dansa. Man ser det här Jerusalem nu överallt. Ja ja ja, det är underbart att det har att danserna fått kliva fram. Ja. Ehm, och det är på så många många plan. Mm. Ehm, så det släpper jag inte. Dans och träning, det är ett roligt sätt att träna. Ja, det finns ju egentligen ingenting som är mer dynamiskt än, ja. än dans. Så det ligger liksom högst uppe på. Mm. Du att bli pappa i din ålder, ja. du har fyllt har du fyllt 50 eller 53? 53 år. Ja. Vad tänker du? Att bli pappa igen? Mm. Jag ju... Du suckade lite. Ja, men jag, tycker att det, det är inget självklar... jag har inget självklart svar. Nä. Jag skulle vilja säga att ja, men nu är jag så erfaren och ja. erfaren, men jag inser ju att det här är en ny individ, det är nya tider, en ny Kalle um, som kommer kräva nya skills från mm. mig. Så att jag... Det är svårt att säga hur jag ska uppfostra mitt barn, mm. utan det får jag se. Um, jag försöker ta med mig hela den ryggsäcken som jag har samlat på mig genom åren men också försöker vara läraktig. Mm, och ödmjukt, det blir man när man får barn. Ja, förhoppningsvis. Mm. ja, det blir Man Man har inget val. Och sen är det en åldersskillnad mellan dig och Josefin. Ja. Hur gör man det till en positiv erfarenhet? Ja, vad gör man? Fokuset eller... Jag tror förhållandet måste vara byggt på någonting Innerligt, mm. eh, där ålder inte är en, en huvudsaklig pusselbit. Eh, och för oss känns det naturligt nu, men det har stört mig emellanåt. Men Det är oftast liksom när det kommer ut utifrån, när man nämner okay, 20 år. Men för men... Det är inte mellan er, utan mer hur man ser på det? Ja, er. Så. ja. Men, men ganska sällan. För att mm. När vi umgås så, så finns det inga mm. såna bekymmer. Du, jag tänker, du som har dansat och tränat mm. så länge Känner du att det finns ett annorlunda förhållningssätt till det nu? För Man ska ju vara lite försiktig med sitt immunförsvar. Ja. Inte minst om man ska inte gå på för hårt. Nej, det ska man inte. Men Däremot ska man ju inte vara stilla heller. Nej. Men det är som med allting annat, det här tråkiga svaret, att försöka hitta den här balansen. Mm. Men oftast känner ju kroppen om det är för tungt eller för... För hetsigt. Fast Så. inte säkert att huvudet... Man ser ju att många... Vill. Nu ska jag börja, ja, nu ska jag köra. Ja, men Precis. Det kan ju vara ett, ett, ett litet hinder eller mm. något som, som gör det lite jobbigt. Man, man får ju liksom inte vara hetsig. Man får inte ha... Det är lätt att man vill för mycket, precis som du är inne på. Mm. Det där. Och många som har den här nyårskonventionen att nu, nu ska jag sätta, igång, sätta igång med, med alldeles för, för höga... Ja. Och krav för för sig att de själva. har, nu jäkla ska ja. satsa så här. så man, man plöjer igenom den här väggen. och. Vad händer? Ser du då direkt att det kan bli skador? Ja, absolut. Mm. Vi måste ju hela tiden vara på en nivå där vi, vi känner vad kroppen... Mm. Liksom. Så att, äh, om, jag inte, om jag inte är ödmjuk i, inför mm. vad, hur kroppen mår så... Det är det svårt att hålla tillbaka ja, men det människor är ju det. som har sådana sån där vilja? Då, om, man, om man har den där viljan och man har ambitioner... Nu känner jag till jag kan det här. Ja, precis. Mm. Men, äh, Alltså man har en liten, om man börjar lite lägre än man mm. tänker från början och sen så lite små progressioner, så brukar det lösa sig. Mm. För Då har man alltid möjlighet att backa om man känner att man mm. ja, nu har tagit i för mycket. Mm. Men att från noll eh, träningsdagar i veckan börja med fem... Är, liksom, jag skulle nog börja med en. Och sen så känner hur det känns. och Sen ja men bygger man på. Ju, ja. mm. Men eh, man ska ju få ihop det med livet också. Och då mm. tänker jag när, när det, det pusslet blir svårt, då är det nog också för mycket. Det blir en onödig stress. Mm. Mm. Nej, men Det är bra att tänka så, för då blir det inte övermäktigt heller. Och inte så stort misslyckande ja. Om man inte klarar ja, av att köra sådär. Nej, det blir också nedslående. Mm. Eh, om man sätter igång med fem kommer man att känna sig värdelös. Det vill man inte göra. Det ska vara lustfyllt. lustfyllt det måste det vara. Mm. Du, eh, Lycka till nu, eh, premiären. Inget exakt datum, Nej. men man kan gå in på Riksteaterns hemsida mm. och då inom några veckor så kan man se Innan jorden blev rund. Ja. Jag tror vi behöver lära oss mer av våra gudasagor. Vi kan så mycket om de grekiska. Det är så kanske, fint att få föra vidare den här ja. narrativet. Ja, vad Roligt. Mm. Och stort lycka till nu mm. med <laughs> den där boken som Nej. du snart ska fylla i. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack Malone.